Nej men Hej på dig och hjärtligt välkommen till den här lilla kursintroduktionen. Jag kommer att prata lite grann om kursen Content Management System eller som vi populärt brukar kalla i branschen det hela för CMS 100. Så vad är då kursen CMS100? Det tänkte jag vi skulle komma fram till. I den här kursen till att börja med så är det de här två luringarna som ni kommer att eh, träffa på. Det är jag, Christian och min kära kollega Patrik. Så det är vi två som kommer att göra det bästa vi kan för att du ska få med dig så mycket som möjligt av den här kursen. Så vad handlar den här kursen om då? Jo, kort och gott. Du ska bli en mästare på att använda Wordpress. Det är det som kursens poäng är. Wordpress är ett standardsystem, det vill säga det är ett system som vem som helst kan ladda ner och installera och Wordpress ser ut och fungerar på ett visst sätt precis som standardsystem brukar göra. Upp till dig har det fallit att eh, helt enkelt få den här standardsystemet Wordpress att fungera så bra som möjligt i den organisation som du behöver verka i helt enkelt. Målet och syftet med kursen är helt enkelt att du ska lära dig så mycket som möjligt om hur man sätter upp och eh, anpassar standardsystemet Wordpress så att det är så bra som det bara går rimmar med det du hade tänkt att använda det till. Kursen i sig har ett visst innehåll, <coughs> exempelvis installation och konfiguration av ett Content Management system. Hur funkar moderna CMSer? Hur är de uppbyggda? Hur kan vi anpassa ett Wordpress CMS för att funka så bra som möjligt i den situationen som vi hade tänkt oss? Vi kommer då dessutom kika på lite som har med säkerhetsaspekter och så vidare att göra av den enkla anledningen att eh, eh, webbsidan är ju ansiktet utåt för ett företag eller en organisation och eh, det här ansiktet utåt måste vi naturligtvis skydda med olika säkerhetshöjande saker skulle någonting hända med framsidan på vårt företag så syns det väldigt väl så allting som har med säkerhet att göra är viktigt att tänka på helt enkelt när vi gör sajter för företag. Kursen i sig består av fyra stycken delar. Första delen den har vi i turkos här där uppe modul nummer 1 och 2 som handlar om Wordpress, hur Wordpress fungerar helt enkelt. Och i nummer två så kommer vi att kika på hur Wordpress fungerar bakom ytan så att säga. Vad är det som får Wordpress att ticka? Andra delen som är nummer tre och nummer fyra handlar om hur vi skapar teman, olika sätt att skapa teman på och vi kommer dessutom att kika på plugins, hur man bygger plugins som då är, vad ska vi säga, saker som tillför någonting till funktionaliteten i Wordpress. Den gula delen är den delen som handlar dels om hur vi skapar ett tema från grunden, hur vi gör för att börja från noll så att säga och inte ge upp förrän vi har ett färdigt tema. Och vi kommer att titta på någonting som heter Wordpress Multisite som är ett sätt att använda en WordPress-installation för många olika företag eller organisationer. Så en installation, massvis med sajter. <coughs> Den sista delen i grönt handlar om UX. Vi kommer att kika på hur gör vi för att hantera själva upplevelsen av sajten? Vi kommer dessutom att kika på säkerhetshöjande saker och vi avrundar det hela med att se hur gör vi för att skapa sajter med hjälp av en sidbyggare som heter Elementor. Så fyra delar består kursen av. Varje del avslutas med en inlämningsuppgift så när kursen startar så kommer den första delen i kursen att vara upplåst och kommer du åt de första delarna i kursen, de första två föreläsningsmodulerna. Den här delen i kursen avslutas med en inlämningsuppgift. När du har gjort inlämningsuppgiften och lämnat in den och fått den godkänd så kommer nästa del i kursen att öppnas upp för dig och då får du tillgång till föreläsningsmaterial och den avslutande inlämningsuppgiften till den delen. Och så vidare när den inlämnar och färdig är så öppnas nästa del och nästa igen. Så är kursen uppbyggd. Jag tror att ni är bekanta med layouten så att säga. Vi kommer att ha handledningar också i den här kursen. Ni är inte helt luftlandsatta i tomma intet. Ni får och bör prata med oss så mycket ni bara kan. Först och främst så är det diskussionsforumet på Canvas-sidan vi använder. Har du en fråga så ställ den gärna där. Om du undrar någonting så är jag helt säker på att det är många, många andra i klassen som undrar exakt samma sak så för att vi lärare inte ska behöva svara på samma fråga jättemånga gånger så ställ gärna frågor i forumet för då kan många se svaret för garanterat är det många som undrar exakt samma sak som du undrar. Tips så vidare som jag kan ge till någon är någonting som är alla andra till också så forumet är ett jättebra ställe. Vi svarar fort och skulle det vara så att någon av dina klasskompisar är ännu snabbare med ett svar så funkar det lika bra också. Forumet är ett ställe där lärare och studenter tillsammans bollar saker och ting. Vi kommer att träffas live också, så live det nu kan bli med hjälp av en webbkamera. På torsdagar så har vi klasshäng, eller Ja, klasshäng helt enkelt. Då kommer vi att träffas eh, hela klassen och prata om vad som helst. Om du har frågor om den här kursen så fråga sådana saker. Så på torsdagar så kommer vi att ha handledning och den kallar vi för kurshäng eller klasshäng. På tisdagar har vi mer riktad handledning så på tisdagar om det är så att det är någonting du undrar om så på Canvas-sidan så finns det en bokningslista och i den bokningslistan klickar du på den så öppnas ett Excel-dokument och där skriver du upp vilken dag som du vill ha hjälp med vad då helt enkelt. Skulle det röra den ena eller den andra kursen så är det samma dokument som du skriver i. Skriv gärna en liten notering om om det är den här kursen eller kursen bredvid som du behöver ha hjälp med så kan vi förbereda lite exempel och så vidare för att få den handledningen att bli så effektiv som möjligt. Så tisdagshandledningarna där bokar du upp dig. Du skriver i det här dokumentet eh, namn och eh, vad du vill ha hjälp med så har vi förberett någonting bra. På torsdagarna då är det kursregn då bara vi dyker upp helt enkelt och pratar av oss. Så det är de två typerna av handledning vi har helt enkelt. Tisdagar då finns det både morgontid och kvällstid och eh, schemat finns där schemat brukar finnas, det vill säga på canvas-sidan. Så, det om handledningarna. Om vi återvänder till inlämningsuppgifterna i kursen så är det tre stycken inlämningsuppgifter som ska göras. Installation, Widget och Childtema. Det är de tre inlämningsuppgifterna. Och sen så har vi en avslutande projektarbete och en användarmanual som ska göras också. Om vi börjar och kikar på inlämningsuppgifterna då. Första inlämningsuppgiften handlar om att installera Wordpress. Så på servern installerar du Wordpress och byter tema på sajten skriver en post och en page och det är ungefär det som ska göras. Sen skickar du in länken och vi blir jätteglada och öppnas nästa del upp i kursen för dig. Okej, det där var första inlämningsuppgiften. Den andra handlar om att göra en widget. Eh, ni kommer att veta lite mer om vad en widget är allt eftersom kursen håller på. Men vi kan väl kort och gott säga än så länge i alla fall att eh, en widget är någonting som man normalt sett brukar ha i en sidebar på en sida. Det är någonting som man visuellt kan se. Här är tre exempel på olika widgets. Vi kommer att göra de här också i, i kursen tror jag mig också. Till exempel om vi tittar längst ner så är det en väder widget. Du kan eh, via den här och placera den här widgeten på din webbsida och den <laughs> visar upp vad det är för väder i en viss stad just nu till exempel. Så en widget och den här widgeten som ni ska göra den ska få data via ett json gränssnitt också. Det kommer att fråga någon form av webbtjänst på nätet om att få viss data i JSON-format och den här json datan ska ni bena ut och placera på webbsidan i en sidebar. Så det där kallar vi för inlämningsuppgift nummer två. Nummer tre går ut på att du ska göra ett så kallat Child-tema till Hello Elementor. Hello Elementor är ett tema och Elementor var en sidbyggare och Hello heter temat och det du ska göra är att installera ett föräldertema som heter Hello och utifrån det här föräldertemat så ska du göra ett barntema eller ett Childtema och när du är färdig så kommer det att se ut precis som det gör på skärmen nu. I den här uppgiften så står det spesat att det ska vara den här typsnitten, det ska vara den här färgen och så vidare och så vidare. Så det där kallar vi för inlämningsuppgift nummer 3. Utöver det så var det ju två stycken saker till som vi skulle göra. Vi skulle göra en, ett projektarbete och en användarmanual också. Projektarbetet går ut på att du ska göra en sajt och den här sajten ska då byggas upp, inte med hjälp av kod direkt, utan snarare med hjälp av en sidbyggare. Och den sidbyggaren som vi använder oss av heter Elementor. Så Elementor kommer vi att komma till senare i kursen. Elementor är en Drag-and-Drop-plugin till Wordpress. En Wordpress-plugin som tillåter dig att helt enkelt skapa nya sajter eller skapa nya sidor med hjälp av att helt enkelt dra och släppa olika komponenter in i din sida och till exempel dra in komponenten huvudrubrik och skriva din huvudrubrik, dra in komponenten bild och placera en bild där och så vidare. Det där är ditt projektarbete. Tillsammans med projektarbetet är det en användarmanual som ska skrivas. Tanken med Wordpress, eller en av de stora grejerna med Wordpress, är den att eh, ofta så kontaktar en person som vill ha en sajt kontaktar en webbyrå om det och webbyrån gör sajten till den här kunden. Eh, kunden vill för det mesta kunna göra lite enklare saker själv om det kanske är någon eh, ny produkt som har kommit in så vill kunden kunna skriva en sida om det själv om eh, bolaget har bytt telefonnummer eller adress eller så så vill man kunna själv gå in och editera det på samma sätt som om du köper en eh, bokhylla från ikea så får du då med dels prylarna till bokhyllan och dels en manual en instruktion på hur man till exempel monterar det hela. Precis på samma sätt funkar det jätteofta med Wordpress. Man beställer en sajt och levererar till dörren får man sajten och en manual som handlar om hur man använder sajten. Det ska ni göra också. Det här blir en av få gånger under utbildningen som ni sätter er in i, vad ska vi säga, skorna på andra sidan så att säga att ni utifrån ett användarperspektiv ska skriva en manual och den här manualen ska ta upp de vanligaste sakerna som jag som kund skulle kunna tänkas vilja göra på min sajt. Mer info om både projektet och användarmanualen och alla inlämningsuppgifter finns såklart skrivet där det handlar om respektive uppgift. I kursen så är det ingen specifik kurslitteratur som vi använder. Jag har dock en bok som är eh, som referenslitteratur i kursen. Det är den här Professional Wordpress Design and Development boken. Den tycker jag funkar ganska bra. Den har några år på nacken, men den funkar ganska bra ännu. Den tar upp mycket av principerna runt sidbyggandet. Utöver den boken så är det i vanlig ordning föreläsningsvideos och annat relevant material som finns publicerat ihop med respektive modul som utgör kursmaterialet i boken. Och som vanligt, internet är en stor källa till all möjlig kunskap så den ska vi använda också. För de som önskar så kan man även bli examinerad på den här kursen också. Troligen så är det många av er som vill bli examinerade på kursen. Och Det som man ska göra för ett G i den här kursen är att göra alla inlämningsuppgifter och lämna in och fixa i ordning så att både projektarbetet och användarmanualen är bra. Projektarbetet och användarmanualen är de två stora puckarna i kursen kommer ni att märka allt eftersom. På de här eh, projektarbetet och användarmanualen så kan man då få både UG och VG. Och eh, vad är det som skiljer då dem emellan? I vanlig ordning eh, för att det ska vara ett G så ska alltingen fungera på det sättet som eh, det är tänkt helt enkelt. Och, eh, skulle du sikta på ett VG i den här kursen så är det helt enkelt att du ska ha visat en djupare förståelse för ämnet som ger dig då ett VG. Genom den här kursen, kanske specifikt i projektarbetet och i användarmanualen, speciellt i projektarbetet, så Använd alla de sakerna ni har lärt er tidigare. Ni har ju lärt er massvis med saker tidigare. Använd de sakerna. Ni har lärt er saker som har med design att göra. Ni kan det här med färg och hur man komponerar olika färger ihop. Ni kan det här med form. Så använd alla de sakerna för att få eran projektarbete, för att få eran sajt så bra som ni kan prestera just nu. Ni har lärt er en hel del om hur man planerar projekt och så vidare. Använd sådana saker. Ni kan det här med hur man gör personas och liknande saker för framtagande av en sajt. Använd de sakerna. Så sätt ihop de grejerna som du har lärt dig sedan tidigare och använd de sakerna speciellt i den slutliga projekt uppgiften på den här kursen så kommer det att bli alldeles strålande. Vi kommer i kursen att ha kurshäng. Eh, vi kommer att ha på torsdagar ett eh, kurshäng och eh, det du gör i kurshänget är helt enkelt att du ställer frågor om kursen i stort eller pratar om eh, saker i kursen som är intressanta för tillfället. Utöver detta så har vi då tisdagarna och på tisdagarna fungerar det på det sättet att då har vi mer specifik handledning om specifika saker. Om det är någonting som du behöver ha hjälp med på tisdagar så tar du och startar igång Canvas. Där finns det en länk, Boka handledning på tisdagar heter den. Det du gör är att du klickar på den då öppnas ett Excel online dokument i webbläsaren. Du tar då och skriver in vad du vill ha lite hjälp med och vilken kurs det gäller i det här Excel-dokumentet. Det är nämligen delat så både den här och kursen ni läser parallellt har samma rum och samma tid helt enkelt så hela klassen är då välkommen fast specifikt de personerna som har något specifikt att undra om skulle det vara så att någon har skrivit upp att man behöver hjälp med någon grej och så ser fem andra och vad spännande det vill jag också lära mig lite mer om eller där har jag också kört fast då kommer du också men du behöver inte skriva upp dig för den delen om det står uppskrivet att vi kommer att prata om någonting specifikt på en viss tid så räcker det gott och väl om en person har skrivit upp sig. De andra som är intresserade av det kan också dyka upp. Så tisdagarna, där har vi både på för förmiddagen och på kvällen. Tiderna finns som vanligt i schemat här på canvas. Så om du kikar på schemasidan så ser du eh, när, vilken tid, alla handledningarna är men tisdag förmiddag och kväll och sedan har vi kurshäng eller klasshäng rättare sagt på torsdagar. Så på tisdagar, om det är någonting du behöver hjälp med så skriver du upp det på den listan och så tar vi det därifrån. Skulle det vara så att det är någon tisdag som ingen har skrivit upp sig så är det ingen lärare som dyker upp heller. Så det är så. Som vanligt när det är handledningar så finns det två saker som är bra att ha och det är en webbkamera och det är ett headset. De två sakerna är oumbärliga att ha med sig när man läser på distans och vill prata med läraren så ha gärna de här två produkterna och starta igång dem också. Inte bara headsetet utan kameran också så att vi kan se varandra när vi pratar. Det är mycket trevligare. Okej, jag har gjort en ungefärlig tidslinje på den här kursen. Ungefär på det här sättet kommer det att se ut. Kursen startar någon gång där i början och sedan så ska man installera det hela. Det går rätt fort. Wordpress brukar skryta om sin 5 minuters Install. Och jag tror att jag har en film på det där jag dessutom förklarar massa saker och jag tror den filmen är 7 minuter. Då förklarar jag jättemycket som ni vet. Eh, när man gjort den så ska man göra widgeten och sedan ska man göra Child temat och sen så är det ganska lång tid i kursen. Den stora delen i kursen har att göra med att skapa den här manualen och den här projektarbetet. Takten som vanligt bestämmer du själv i kursen. Visst har vi lite tider och sånt där i schemat som du kan snegla på. Men takten i kursen bestämmer du själv. Jag har lagt in lite tider för olika inlämningar men de tiderna är ungefärliga. Det är bara för att du ska veta att om du har lämnat in en, säg, uppgift 3 några dagar före det står i schemat så vet du att du ligger bra till i tiden. Och om du har lämnat in uppgift 3 exempelvis några dagar efter det står i schemat så vet du att du kanske behöver snabba på lite grann i kursen för att ligga i fas. Det är det som de tiderna har att göra med. Jag har inte skrivit upp några tider för föreläsningsmoduler eller så i den här kursen. Det är du som bestämmer takten helt enkelt i kursen. Sådär, det var nog det mesta jag hade tänkt att säga just nu i alla fall. Jag önskar er all lycka till och jag hoppas att ni kommer att tycka att Wordpress är ett jättetrevligt sätt att bygga sajter med och jag och Patrik som kommer att ha den här kursen önskar er mycket lycka till så ses vi när kursen drar igång sen. Hej på svejs!